Det här är poddversionen av Vinter i p och Musiken är förkortad av upphovsrättsliga skäl. Dags för Vinter i p med Fredrik Lindström. En riktigt god jul denna juldag 2013. Där jag, som heter Fredrik Lindström, ska prata lite grann om vårt julfirande, om världens undergång och om varför tomten har börjat intressera sig för såväl ventilationssystem som porriga underkläder. Men som den smått yrkesskadade språkhistoriker jag nu en gång är så måste jag naturligtvis fastna redan vid de allra första orden jag säger. Nämligen God Jul. Vad är det egentligen vi säger när vi önskar någon God Jul? Som jag pratade om redan i mitt Vinterprat 2011 så är ordet jul mycket gammalt. Och Det har faktiskt egentligen ingenting att göra med den här kristna högtiden till minne av Jesu födelse. Ordet jul finns belagt redan i den numera utdöda gotiskan redan på 500-talet i form av julmånaden, juleris. Det är många som tror att det här har någonting med jul med HG att göra. Det är ju rätt logiskt eftersom årscykeln oftast liknas vid just ett jul. och att det äldsta firandet verkar ha starka kopplingar till det här med att året går runt, och att solen liksom vänder vid midvintern. Problemet är bara att orden jul och jul med hj har sammanfallit ganska sent i uttalet. På överkalixmål där fick jag lära mig att jul heter jaula. Medan hjul som man har på en cykel eller en bil, det heter Heaola. Överkalixmålets Jaola är nog ganska nära en ursprungligare form av det här ordet. För så har finskan lånat in just formen Jaola som betyder hjul på finska. Det finns också ett annat ord i finskan, jola. Reservation nu för mitt finska uttal. Och som sannolikt är det faktiskt samma ord som man har lånat in ännu tidigare. Och Det betyder då fest eller högtid. Så kanske har ordet jul en gång haft den här lite mer allmänna betydelsen fest och sen kommit att bäras då av festen framför alla andra. Ungefär som man skulle kunna tänka sig att vårt ord fest skulle kunna leva kvar om låt oss säga några tusen år som namn på en högtid som den tidens människor skulle anse då vara den viktigaste på hela året. Vad nu det blir. Men det viktiga med julen det är att förstå att ingenting riktigt börja från noll. Vi övertar hela tiden begrepp och förutsättningar från de människor som levt på jorden innan oss. Och så omvandlar vi dem långsamt till någonting som vi behöver. Kristendomen övertog faktiskt julen från olika tidigare kulturer. De gjorde den kristen, de stoppade in det här med Jesu födelsedag, och så vidare, för Man behövde en stor högtid. Vi har för vår del då- övertagit julen från de kristna, och återigen omvandlat den till någonting som vi behöver. Vi behöver nämligen en stor köphögtid. Där vi får möjlighet att hedra vår stora gudom, tillväxten, marknaden, som vi är, eller åtminstone anser oss vara, helt beroende av. Jag tror nämligen inte alls på det här snacket om att vi inte har någon religion i vår moderna värld, där man inte längre tror på Gud. Jag tror att vår världsbild, eller vår lära, vad man nu ska kalla den, den är lika mycket religion som alla andra. Vi tror på vetenskapen istället för på Gud. Vi tror på demokrati och mänskliga rättigheter istället för på Jesus. Och marknaden, det är för oss den heliga anden, den där osynliga handen som styr över alltsammans. And before I let you go I'll give you my heart for Christmas under the mistletoe. Meet me under the mistletoe, sjöng Dick Robertson. Peter Englund berör i en av sina intressanta essäer i boken Tystnadens historia den mycket spännande frågan om när västerlandet egentligen ska gå under. Och Han frågar sig om den här frågan faktiskt är lite felställd. Tänk om det är så att västerlandet i själva verket redan har gått under och vi bara inte har märkt det. För imperier går nästan alltid under i ultrarapid som han uttrycker det. Och så tar han exemplet med romarriket. Som enligt alla historieböcker gick under år 476 med hull och hår. Men där nu människorna i Rom faktiskt inte lär ha märkt särskilt mycket alls just det där årtalet. Man hade visserligen formellt fått en gotisk kejsare som hette Teodrik. Men han och flera efter honom de försökte bara upprätthålla det normala romerska livet på alla sätt och vis. Och Man kan säga att själva upplösningen av romarriket gick långsamt, för att inte säga nästan helt omärkligt. Och Peter Englund han tänker sig att det är om sådär en tusen år kanske sitter några historiker som skulle kunna peka ut något liknande årtal hos oss. Och att det årtalet kanske redan har ägt rum. Jag tänkte i det här vinterprogrammet pröva möjligheten att vårt moderna samhälle faktiskt kanske redan har gått under och att vi bara råkat missa det eftersom vi är så upptagna med att googla fram bättre elpriser eller spela Candy Crush på en iPhone 5 som vi kommer att tröttna på så fort det kommer en ny modell. Och Eftersom de här människorna som ska analysera och döma oss som, låt oss säga nu en tusen år inte har något ombud i vår tid som kan föra deras talan så tänkte jag ta på mig rollen som deras representant. Och med utgångspunkt bland annat i hur vi firar den nutida julen men också lite grann i knarkmissbruk, ekonomism och framförallt Lasse Stefans senaste platta försöka ta reda på om vi kanske redan har gått under utan att märka det och samtidigt försöka utröna varför vi med etikprofessorn Clive Hamiltons smärtsamma ord köper saker som vi inte behöver med pengar som vi inte har för att imponera på människor som vi inte tycker om. Det var Stockholms gosskör som sjöng om när himlen hänger stjärnsvart. När man i framtiden söker efter orsakerna till vår kulturs eventuella undergång så tror jag att man kommer att leta efter inkonsekvenserna och det där motsägelsefulla. En sak jag kommer att tänka på det är till exempel det här att vi har mer led i tid än våra förfäder. Men ändå ser vi tiden som vår stora bristvara. Det är mycket i våra liv där det är som att den ena handen inte riktigt vet vad den andra gör. Som vår ekonomi till exempel. Ordet ekonomi det betyder faktiskt egentligen hushållning. Men vi har byggt upp en ekonomisk värld där vi faktiskt är beroende av att inte hushålla. Om folk sparar för mycket då sjunker ju tillväxten. Så vi måste hela tiden omsätta lite mer. För annars riskerar bubblan att spricka. Det är faktiskt lite med ekonomi som det är med fysikens lagar. För där har vi två olika lagar. Den stora fysiken har en och den lilla kvantfysiken har en annan. Vi vet att de här två inte går ihop. Det måste vara någonting som är fel. Men än så länge flyter allting på hyfsat ändå. Ingen fysiker kan på allvar tro eller ens påstå att vi har ett riktigt grepp om fysiken. För den är totalt motsägelsefull. Men så länge man inte konfronterar de två olika systemen varann- så är det faktiskt ganska okej. Okay. Precis som med ekonomin. Dagens beroende av ständig tillväxt skulle i förlängningen kräva ett tvåsiffrigt antal jordklot i naturresurser. Alla fattar att det inte håller ihop. Men det funkar ju, än så länge. Om nu vår nutida världslära är en religion så kanske den har utvecklat den fantastiska fördelen att man inte riktigt behöver tro på den, bara nöja sig med att den funkar. Ett litet tag till i alla fall. Det är lite som med tomten. Vi tror inte alls på honom, men han funkar. Vi har faktiskt aldrig trott så lite på tomten, men samtidigt har aldrig varit så mycket tomtar. Det är tomtar idag som sammankopplas med, alltså det vill säga säljer, Xboxar, boxar påslakan, tv-skärmar, bireservdelar, kaffemaskiner sexiga underkläder, uppfräschande munvatten och mycket, mycket mer. Och Följande, i det närmsta, övergrepp på tomten och hans medhjälpare läste jag faktiskt året- utanför en firma i Vasastan som säljer ventilationsutrustning och lite annat. Så här stod det på ett stort plakat i ena skyltfönstret. Attjo, friskare luft åt tomtenissarna. Vet du vad tomtenissarna önskar sig i år? Jo, en luftfuktare. En fackmässigt utprovad luftfuktare förbättrar inomhusluften och minskar risken att du och nissarna blir förkylda. Dessutom minskar risken för sprickbildningar i möbler. Frisk luft och full fart i tomteverkstan. Som jag har varit orolig för att nissarna och jag ska bli förkylda. För att inte tala om sprickbildningar i möblerna. Ibland överträffar verkligheten fiktionen. Tomten och hans nissar är alltså idag i praktiken kidnappade av en mängd varierande intressen i vår samtid som alla har det gemensamma att man vill sälja någonting. Redan Ture Sventon, min personliga favorittvingades på 50-talet konstatera att tomtar var ett slags figurer med en ganska oklar uppgift. I... Ture Sventon i Stockholm från 1954 som skildrar en jul i Vasastan så har den tillreste Herr Omar ifrån den arabiska öknen vissa problem med att förstå just tomtarnas funktion. Han meddelar Ture Sventon i samband med ett stämningsfullt kaffedrickande på dennes privatdetektivskontor på Drottninggatan att han läst i Palmbladet om just dessa rödklädda figurer. Herr Åmer säger, dessutom hade jag i Palmen, som vi vardagslag kallar vår tidskrift, jag hade alltså i Palmbladet tillfälle att läsa om en sorts rökläda personer som kallas tomtar. Just det, sa Sventon. Fast å andra sidan, fortsatte herr Åmer: lyckades jag tyvärr inte erhålla någon fullt klar uppfattning om just dessa tomtar. Fröken Jansson och Sventon försökte förklara det grundläggande om tomtar, men det visade sig till deras egen förvåning var nästan omöjligt. Herr Omar bugade sig tyst och man talade om något annat. Och att vi faktiskt har, eller åtminstone skulle ha väldigt svårt att förklara tomtens verkliga funktion för människor som inte är vana vid honom, det beror nog helt enkelt på att vi har lånat honom och våra förfäder och försöker dra så mycket nytta av honom som möjligt, fast vi just inte tror riktigt på honom. my darling do not weep my The Cradle Song of the Virgin, det var Dick Hames and the Song Spinners som sjöng. Ja, den här stackars tomten som vi nu släpar runt i handa kommersiella sammanhang. Han är faktiskt en sammansmältning mellan en rad olika figurer som länge inte alls hade någonting med varandra att göra. För det första så har vi ju då det kristna helgonet Sankt Nikolaus ifrån Lykien i nuvarande Turkiet. Som omtalades för sin givmildhet och som efter sin död dyrkades bland annat som sjöfararnas och barnens helgon. Och I den där sistnämnda egenskapen så blev han ganska populär att klä ut sig till och komma med gåvor just till barn i samband med skolavslutningarna som ofta inföll i närheten av just hans dödsdag, Nikolausdagen den 6 december. Eftersom han var biskop i det civila så, att säga, så klädde man ofta ut sig till en sån, och Det innebar i regel en röd särk och ett stort skägg. Det här stora skägget det blev ju som ni alla kanske vet under 16- och 1700-talet ett slags kännetecken för prästerna i takt med att skägg och mustaschmodet krympte. Karl XI till exempel hade en löjligt liten mustasch och Karl XII hade ju ingen mustasch alls. För 1700-talet är faktiskt det mest renrakade århundradet i hela västerlandets historia. Och Då fanns det bara en grupp som hade skägg. Överhuvudtaget. Det var prästerna. Det ingick liksom i deras uniform. Det finns länder då där julgåvorna fortfarande förknippas just med Nikolausdagen. december. Men i de flesta västeuropeiska länder så hamnade den här folkliga traditionen allt mer på själva julen. Där alltså Sankt Nikolaus, eller Sankta Klaus eller vad man nu vill. Sinterklaus hittar heter han till exempel på nederländska. Kommer med klapparna. På grund av reformationen och dess motvilja mot helgonkult så kom han dock i många länder att gå under något mer neutralt namn. Alltså motsvarande Father Christmas på engelska eller Père Noël på franska. I den här gubben finns även ett och annat lånat från den så kallade Kinken Jes, alltså kinken Jesus. En slags Jesusbarnsfigur som kyrkan själv lanserade för att försöka hålla kvar koncentrationen på vad de ansåg att det här verkligen skulle handla om, nämligen Jesu födelse. Men Ungefär som vi här uppe i Norden nu har ett eget namn för julen så har vi svenskar också ett eget namn på julmannen eller fader jul. För han heter hos oss tomten, jultomten. Och ingenting annat. Och vi tror själva att det här det är bara vårt namn på en och samma figur. Men faktum är att de här två jepparna ännu inte riktigt har sammansmält till en och samma. Höga Lids kammarkör sjöng Det brinner en stjärna. Nej, våran tomte han har faktiskt en egen historia och han har länge inget särskilt med julen att göra. Tomte det är en förkortning av ordet tomtegubbe eller tomtekar. Och Folk trodde att det var han som vaktade och rådde över tomten och lät människorna ha sitt hus och bo där. Sannolikt så var han en slags personifikation av ens förfäder som hade bott på gården för en själv. Eh, våra förfäder hade ju en lite annorlunda syn på det här med ägande. Man uppfattade det ofta som att man snarare förvaltade ett stycke mark, eller ett hus eller en gård och förde den vidare från sina döda släktingar och till sina barn och barnbarn. Och man skulle då hålla sig väl med den här tomtegubben, annars fick man honom emot sig. Och I samband med julen kunde det vara lämpligt att sätta ut lite mat åt honom, som till exempel en tallrik gröt på julnatten som tack för hans slitsamma arbete under året. Trodde folk verkligen på sånt här då, undrar ni? Nej, kanske inte, men de hade det ganska knapert och det var dumt och chansa. Därmed så får den här tomten en viss koppling till julen. Alltså den här julgrötstallriken på julnatten. Och Under andra hälften av 1800-talet så börjar han gradvis matchas som en slags inhemsk motsvarighet till den internationella Sankta Klaus-figuren. Den enda likheten är nog till en början skägget. För den svenska tomten han är löjligt liten jämfört med sin internationella motsvarighet. Han är närmast en liten vätte. Men sen har han blivit allt mer lik den här internationella Santa Klaus. Det påstås ofta, lite som en urban myt kanske, att det är från Coca-Cola som den moderna tomten har fått sitt utseende. Men det är faktiskt inte riktigt sant. Den där rödvita färgskalan den var rätt etablerad och där hängde nog Coca-Cola mest på. Men Däremot så kan ju svenskättlingen Haddon Sundberg med det märkliga förnamnet som tecknade reklam mot dryckesjätten från 30-talet och ett bra tag framåt. Han kan ha varit med och gett honom hans luva möjligen. För den här luvan på huvudet den har nämligen den svenska tomten haft så länge han har avbildats. Medan hans internationella motsvarighet i regel haft en snarare topp och lite pälsbrämad hattliknande sak som man möjligen kan tänkas spåra till någon slags variant av Sankt Nikolaus egen biskopsmössa. Men en viktig skillnad på våran tomte och den internationella Dito det är att folk i övriga delar av världen faktiskt inte klär ut sig till tomten och delar ut julklappar i hemmet som vi gör. Den där utklädda tomten han förekommer faktiskt bara i varuhus och liknande kommersiella miljöer. På hemmaplan är han bara en förklaring till var paketen har kommit ifrån. Ungefär som tandfen är en förklaring till den där 10 kronan som ligger i glaset. Men inom ett par generationer så kommer kanske många av de här skillnaderna vara borta. För den svenska tomten han säger fortfarande för medelålders och äldre generationer, God kväll i stugan, finns det några snälla barn här? Men om ni nog frågar de unga så har han faktiskt börjat tala engelska och säger ho, ho, ho. There's something that is better, yeah I want Oh, your Christmas kisses Your Christmas kisses Your Christmas kisses Jag hoppas att ni inte missade de här smaktningarna som Ray Anthony and the Bookends utförde för att illustrera sina Christmas kisses. Den nutida tomten har alltså en omfattande stamtavla och släktingar på lite alla möjliga håll. Men den grundläggande förklaringen till att tomten överlevt in i våra dagar, det är att den kan ha en funktion i vårt ekonomiska system. I sin, med det internationella helgonet Sankt Nikolaus sammansmälta form, så kan han stimulera handeln och vara med och se till att vi omsätter pengar. Och Det är nu en gång så att vittror, skogsrån, maror, vättar, gubbar, troll och annat oknytt som våra förfäder också trodde på, de har visat sig inte kunna tillföra vårt marknadsekonomiska system något av större värde. Och Därför har de hamnat på glömskans bakgård. När jag själv har agerat tomte så har det också varit i kommersiella syften. Min debut i rollen skedde redan 1968 när jag tomtade, som det hette i leksaksaffären Leksakslandet i Eskilstuna, tillsammans med min bror och mina kusiner utklädda till små tomtenissar som lekte i skyltfönstret. Jag har också varit tomte som vuxen och då gjort en mera Ernst Günther-klingande figur som nästan skrämt de små barnen hos grannarna när jag delat ut deras inslagna hockeyklubbor och datorspel. I Min tomte som vuxen låter lite så här. Nej men vad har du för paket där? Titta här vad tomten tar fram till dig lilla vännen. Men som jag påpekade alldeles nyss. Vi har aldrig trott så lite på tomten men det har heller aldrig varit så mycket tomtar. Vi bör alltså kanske inte säga att vi inte tror på tomten för det är möjligen inte riktigt sant. Vi har kanske bara ändrat lite på betydelsen av ordet tro. Förr i världen betyder det att man trodde att någonting fanns. Idag betyder det att man tror på någonting att man tror att det säljer eller levererar som det heter. Vi tror uppenbarligen mer på tomten än någonsin för tomten han säljer och jobbar denna julhelg bland annat för Elgiganten, Teleoperatören 3, Lindex, IKEA, Ika och oräkneligt antal andra företag. Han är recyclad som det heter på modern svenska från våra förfäder. För vi behöver hitta alla tänkbara anledningar till att skapa tillväxt. Vi är beroende av denna. Och Vi behöver följaktligen en högtid som genererar tillväxt, det vill säga julen. Och en figur som symboliserar detsamma och hejar på allt det vill säga tomten. Ingen enskild person, jag lovar er, vare sig levande eller död, säljer så mycket som tomten. Och Inget varumärke i världen kan mäta sig med julen när det gäller omsättning. Dess summor är ofattbara. Det är oräkneliga affärer och företag och inte då bara i leksaks och raffsetsbranschen som har bortåt hälften av hela sin omsättning i julhandeln och som skulle få klappa igen om den här högtiden inte fanns. Därför utökas julens och tomtens domäner mer och mer. Julen som varumärke tar fler och fler marknadsandelar. Kan man få folk att tro att det är jul redan i oktober så är det toppen. För det kommer att leda till bättre omsättning och högre tillväxt. NK har nu flyttat tillbaka sin julskyltning ytterligare en vecka och hade i år premiär den 18 november. Över en månad tidigare än skyltsöndagen låg då den startade i slutet av 1800-talet. Nämligen söndagen före jul. Det här tror jag är ett av de tecken som man i framtiden kommer att undra varför vi inte såg. Att vi hela tiden utökade julen samtidigt som vi uppskattade den mindre och mindre. Och man kommer också grubbla väldigt mycket över Lasse Stefans senaste platta. Som heter Lasse Stefans stora julparty. Som är, jag läser och citerar, helt befriad från bjällerklang och annat krimskrams. Garanterat fri från jullåtar som det står på framsidan. Vi skulle kunna förklara för dem. Det här är helt enkelt en julplatta som inte har någonting alls med julen att göra överhuvudtaget. Det är den perfekta julplattan för folk som är trötta på julmusik. Och om det är någon som undrar varför man då i hela världen ska ha en julplatta. Så kan vi bara säga. Sanningen är att vi måste ha mer jul. För att det är inte vi som bestämmer över julen längre. Det är ekonomin. Buxbury Abbey School Choir sjöng Come O oh come Emanuel. Ja, långsiktigt så mjölkar vi då ut julens varumärke. Ju mer alla vill ha av julkakan och utan minsta genans låter allting bli jul. Så blir julen allt otydligare och till slut ingenting. Vi lever ju i ekonomismens tidevarv där politikerna inte längre bestämmer över ekonomin utan Ekonomin bestämmer över politikerna. Och det här mångtusenåriga, oerhört värdefulla varumärket julen utsätts alltså för en plundring. Det är lite absurt men också väldigt typiskt att den här julhelgen som vi så väl behöver för att kunna hålla uppe vår livsstil och vår moderna värld, den kommer vi förmodligen inte heller att kunna behålla eftersom vi själva plundrar den med Lasse Stefans i spetsen och tömmer den på sitt innehåll. Det är naturligtvis långsiktigt väldigt illa för oss, och inte minst då för leksaks och raffsättsförsäljarna som alltså mer eller mindre så att säga bajsar i sin egen besticklåda när de börjar julskylta i oktober med till exempel porriga underkläder i stämningsfulla julpresentförpackningar. Långsiktigt så bränner vi julljuset i bägge ändarna. Men vi har inte råd med någonting annat. Vår ekonomistiska religion som tvingar oss att förbruka istället för att förvalta, eftersom det är kortsiktigt lönsammare, den tvingar oss också faktiskt att förbruka själva hjulen Som många ändå lever av. Att vi idag inte längre tror på långsiktighet, eller åtminstone inte anser oss ha råd med det. Det framgår tydligt av hur man använder varumärken idag. Har man ett etablerat varumärke och det må vara Lequerol eller eller Kaviar, Ferrari eller Marshall så satsar man inte längre på det koncept som har byggt upp själva varumärket, nämligen tydlighet, renodling, konsekvens och långsiktighet. Nej, istället så gör man faktiskt motsatsen. Man bygger upp så breda sortiment som möjligt och mjölkar ut all tydlighet. Gitarrförstärkaren Marshall finns idag som till exempel Ipod-station och till och med kylskåp. Och Kalles Kaviar för mängder av knaspålägg, typ Kaviar med banansmak som enligt uppgift inte ens är meningen att de ska ätas utan bara skapa uppmärksamhet och få märket Kalles att dominera påläggshyllan i livsmedelsbutiken. Så precis som julen blir mer och mer omfattande och därmed också allt otydligare, vare sig man nu älskar den eller avskyr den, så blir till exempel Kalles kaviar ett allt diffusare begrepp för snart sagt vilket pålägg som helst, ätligt eller oätligt. Och man plundrar därmed själva kallesbegreppet begreppet långsiktigt för att få ut så mycket som möjligt utav det på kort sikt. Det här anses idag vara självklar marknadsstrategi. Vi tror alltså egentligen inte riktigt på varumärken längre men vi försöker ändå få ut så mycket som möjligt av dem mens vi har chansen. Det är lite som med tomten som man inte heller riktigt tror på men ändå pressar på allt som går. Lite dansk julmusik här i vinter i P1, Skyen och gråna med Musica ficta. Katrin Kilos, hon skriver i sin mycket intressanta bok Det enda könet, om hur det ekonomiska tänkandet tagit över vår världsbild idag. Hur vi pratar om våra personliga varumärken, om att investera i en relation, om känslomässiga kostnader eller om människors bäst före-datum. Och så vidare. Alltså att vi ser oss själva mer och mer som varor på en marknad. Det här exemplet skulle kunna mångfaldigas. För allting måste in i det ekonomiska systemet. För vår religion säger oss att det annars inte har någon giltighet. Så måste till exempel även människor och städer idag in i detta system och göra olika typer av marknadsföring för sig. Det vill säga, det måste de naturligtvis inte alls. Men vår ekonomiska religion säger oss det och vi tror på det. Precis som folk förr i världen trodde att de till exempel var tvungna att vörda Guds namn. Så skämmer idag olika svenska städer, eller kommuner som det så sexigt heter, ut sig med olika säljfraser och paroller. Den ena mer patetisk än den andra. Man försöker till exempel med fyndigheter som expansiva Eda eller Lekeberg, lika trevligt som det låter. Eller fullständigt meningslösa floskler, Linköping, där idéer blir verklighet. Attraktiva Mullsjö. Eller Stockholm, the capital of Scandinavia. Men man drar sig inte heller för att gå så långt som till rena lögner. Enköping, Sveriges närmaste stad. Malungskommun, kommun, 41 kvadratkilometer med utveckling. Eller Picasso valde Kristinehamn. Välkommen du också. Och Det smärtar mig att säga men sanningen är att Picasso inte alls valde Kristinehamn. Han har inte ens varit där. Han fick en förfrågan där staden skulle bekosta uppförandet av en av hans skulpturer. Och han svarade då ja. Man skulle möjligen kunna tänka sig att Kristinehamn sanningsenligt skulle kunna ha som kommunslogan Picasso godkände Kristinehamn. Välkommen du också. Men det har man då inte valt. Och Jag vill inte vara elak, jag vurmar för Kristinehamn, lusasken som trots att den söndersanerades på 60-talet fortfarande är en fin gammal stad. Men det konstiga är hur alla dessa svenska städer inte inser hur patetisk deras vädjan om uppmärksamhet är. Att vara en stad där människor behöver en stad att bo i, och arbeta och handla i. Det räcker inte alls idag. Man ska marknadsföra sig själv. Enligt den ekonomistiska religionen är man dum om man inte gör det. Men kommunerna de kunde ju lika gärna skriva rakt ut i sina annonser, på turistbyråer eller på banderoller. Vi vet inte om vi duger till någonting alls, eller om någon skulle trivas här, men vi hoppas det. Snälla, snälla, för vi behöver folk som bor här för att överleva. Vi har de här städerna, vi har ett arv från den värld som vi kommer ifrån, men vi tror inte riktigt på deras funktion längre. Att de räcker eller duger något till. Och ungefär samma sak tycks det vara med oss människor. Många människor jag känner bedriver idag, mer eller mindre patetiska, och jag vet att ni blir sura på mig nu, men jag står för det här. Alltså mer eller mindre patetiska PR-kampanjer för sin egen person på Instagram, Twitter, Facebook etc. Oräkneliga foton filtrerade i till exempel Valencia eller Early Bird. Av till exempel julmatstallrikar, paket under granen eller lyckliga julfirare flyter nu omkring till allmän beskådan. Och man försöker med andras gillanden och positiva kommentarer om hur fint man har det och hur lyckat ens julfirande eller till och med hela ens liv verkar. Övertyga sig själv om det som man faktiskt innerst inne tvivlar lite på. Att man duger, att man räcker till, att man är bra. Och ofta är det tyvärr samma falska marknadsföring som i kommunernas slogan. Man försöker ta i lite extra för att få den bekräftelse som man gjort sig mer eller mindre beroende av. Egentligen handlar det ju bara om mänskliga känslor, precis som för kommunerna som ju lika gärna kunde skrika rakt ut ”Se oss! behöver oss! Tyck om oss!”. För det märkliga är att hur djupt vi än kommer i ekonomismen så styrs allting ändå av våra känslor. Nej! Little Jack Frost, det var Marjorie Hughes som sjöng till ackompanjemang av Frankie Carl och hans orkester. Det här programmet heter Vinter i P1 och jag heter Fredrik Lindström. Att vi människor till allra största del styrs av våra känslor det är någonting som vi inte gärna pratar om i vår nutida religion. Det är till och med lite grann av ett tabu. Att människan skulle vara en huvudsakligen rationell varelse, det är faktiskt en av vår tids största och allra populäraste lögner. Och det vet inte minst de som sysslar med reklam mycket väl om. De har full koll på hur extremt känslostyrda vi egentligen är, hur irrationella och kortsiktiga vi är i våra handlingar. Notera till exempel det mycket märkliga i att när man gör reklam för en ny tv-skärm med bättre bild och högre upplösning, bättre skärpa och färgåtergivning så är det ju egentligen helt omöjligt att man skulle kunna demonstrera den här bildkvaliteten för någon om man inte har själva apparaten framför sig. Men ändå så gör man en reklamfilm där man visar hur bra bildkvalitet, det är i ens nya tv-skärm. Och vi sitter hemma där i soffan och ser denna bild genom vår gamla TV och tänker, eller kanske snarare känner, Herregud vilken skarp bild det var i den där nya Sonyn eller Samsung. Va? Kolla vilken färgåtergivning, det är ju något annat än, än våran jävla gamla skördetröska. Va? Den har bildupplösning som ett gammalt Donkey Kong-spel från 80-talet någon gång. Va? Nej, jag, jag måste gå ut och köpa en sån där, för vi tror att vi med våra egna ögon har sett deras bildkvalitet, när det enda vi har sett är vår egen gamla TV. För vi tänker ofta, så att säga, med våra känslor. Och vi, som trodde oss vara förnuftiga, nu blir man sådär besviken på sig själv igen, nu får man nästan lite ont i magen när man sitter där med den där nya julklappstv. med den där höga bildupplösningen som är hd på alla sätt och vis. Vi tror ju inte att vi egentligen med våra egna ögon har sett hur bra bild det var i den där nya tvn när vi såg reklamfilmen. Men vi känner det som att vi har gjort det. Och det räcker långt för oss. Nina Björk hon beskriver i sin utmärkta bok Lyckliga i alla sina dagar. Flera bra exempel på hur reklamen är inställd på att tala rakt till våra känslor. Och så att säga smita förbi förnuftet. I en annons för till exempel Hennessy konjak ser man ett passionerat kyssande par och läser texten om du någonsin blivit kysst har du redan upplevt känslan av konjak, Hennessy. Det är naturligtvis en vanvettig lögn men det är också ett utmärkt prov på hur man inte gärna försöker sälja en vara med dess egna egenskaper. I det här fallet är det ju helt enkelt en Ja, Det är brun sprit i en flaska. Utan man säljer det hela med mänskliga känslor. Kärlek i en harmonisk relation med mycket passionerat kyssande. Det är vad många människor drömmer om. Det är kärleken vi vill ha. Men lyckas man tillräckligt bra med reklamen? ja... Då nöjer vi oss med konjaken istället. Företagarna säljer sina varor genom reklam som får oss att associera dem och därmed blanda ihop dem med de känslor och upplevelser som vi söker. Vi tror alltså inte med vårt förnuft att vi har köpt kärleken och passionen men det känns ändå så. Och det räcker eftersom känslorna fattar besluten. Själv så gick jag fullkomligt på en sån här irländsk kampanjfilm för någon Tullamore Dew whisky där man fick känna sig som man satt i den där i, i det hårda irländska landskapet i något lite blåsigt värdshusskjul ute vid kusten och värmde sig med ett glas whisky. Och, och man fick så otroligt fantastiska laddningar och när jag sedan satt med den här flaskan ensam hemma så insåg jag att själva den här atmosfären i reklamfilmen inte riktigt följde med själva produkten. Peter Englund skriver i boken Tystnadens historia som jag nämnde tidigare, och jag citerar. Den viktigaste delen är givetvis reklamen som blir allt skickligare på att sno våra drömmar och begär, förstora dem hundra miljoner gånger och sedan sälja dem tillbaka till oss för pengar. Eller för att citera Nina Björk, det är känslan man vill ha, men det är varan man köper. I wonder as I wonder, so me you sjöng. Ja, föreställningen om att vi är mer förnuftiga än känslomässiga, det är en viktig lögn i vår moderna samtid. Den behövs, för om vi skulle erkänna vår känslomässighet så skulle man kanske inte kunna utsätta människor för så mycket reklam som vi gör idag. En vanlig genomsnittlig människa tar emot någonstans mellan 2 000 och 3000 reklambudskap om dagen. Då skulle vi kanske betrakta det här som en alltför stark indoktrinering, en alltför stark påverkan, för att inte tala om ett rent bedrägeri. Men nästan alla religioner dras ju med någon eller några sådana här riktigt stora paradlögner. Och vår moderna världsbild är då inte något undantag. Kristendomen har till exempel alltid kört med att människan är syndig. Att de flesta sexuella begär har varit smutsiga och oönskade. Kanske är det en av de viktigaste orsakerna till att just kristendomen blev så populär, eller ska vi säga funktionell? För det här var en lögn som behövdes länge. Den hjälpte verkligen till att kontrollera människors sexliv, det vill säga fortplantningen då i bondesamhället. Och där levde människorna av jorden och jordbruket. Och en förutsättning för det här det var att jorden och gårdarna fördes vidare mellan generationerna, det vill säga ärvdes. Om nu folk gick och smällde på varandra lite till höger och vänster som de hade lust med, ja då visste man ju inte vem som var barn till vem och vem som skulle ärva och förvalta jorden eller arrendet. Och då skulle allt sammans riskera att braka samman. Med svälten och döden lurande om hörnet. Vår motsvarighet till att människan är syndig, vår stora lögn, att människan är förnuftig, den är alltså så spridd därför att den har en viktig praktisk funktion för oss. Reklamen håller igång våra känslor så att vi ska se bristerna i våra liv, även när vi egentligen är tillgodosedda. Vårt ekonomiska system bygger nämligen på att det måste finnas efterfrågan, även om ingenting materiellt saknas oss. En nöjd människa, det är en farlig människa, eftersom hon är en så dålig konsument. Föreställer till exempel en värld av fullkomligt nöjda människor som inte alls är intresserade av en ny HD-klar 40-tums tv att hänga på väggen. Oavsett vilken effektiv reklam som man än gör och hur många miljoner studsande bollar i olika färger som man släpper ut på gatan i reklamfilmen. Nej, varför skulle jag vara det? Jag har redan min gamla tjock-tv med en hyfsad bild. Jag är fullkomligt nöjd med den. Jag behöver ingen ny. Tillväxtekonomin bygger på ett kalkylerande med att det inte finns eller får finnas allt för många nöjda människor. Från början var ju det här inget problem alls, när de flesta levde i fattigdom och elände. Men idag så har vi i västvärlden materiellt sett fått det lite för bra helt enkelt. Det har blivit ett problem. Vi måste därför skapa vårt eget missnöje. Vi måste se bristerna i våra liv så att vi vill förändra någonting och därmed har behov inom situationstecken som produktionen kan täcka. Vi måste alltså tillverka ny efterfrågan, men vi måste liksom skapa en slags artificiell brist när det inte finns tillräckligt med naturlig brist. Ja, för annars säckar vår marknad ihop. Och det här gör vi med hjälp av reklam, produktutveckling, pr gippon och tusen andra påhittiga saker. Vi underkastar oss vår gudom lika mycket som andra gör i sina religioner. och Vår gudom kräver av oss att vi hela tiden ska se bristen i våra liv. In the bleak midwinter med Swingle Singers. Det som framförallt utnyttjas när det gäller att få oss att köpa saker som vi egentligen inte behöver, det är det faktum att människan inte har någon riktig känslomässig spärr för överdrifter. Det är lite som med strandskatan och hennes ägg, för att nu hämta ett exempel från fågellivet som jag har varit inne på flera gånger tidigare. Strandskatan är nämligen biologiskt inställd på att föredra och prioritera de av de egna äggen som är störst. Men om man nu fuskar och krånglar till det lite med ett intressant experiment och tillverkar och smyger in konstgjorda kopior av ägg som är mer än dubbelt så stora som strandskatans egna ägg någonsin kan bli. Så kommer fågeln att föredra just det, kopiorna. Det finns alltså ingen inbyggd spärr hos levande varelser att reagera mot sådana här onaturliga stimulationer eftersom det under normala omständigheter inte finns sådana. Alltså naturen har inte planerat för att någon skulle kunna börja konstra och fuska med sådana här papier -ägg. Och ägg Det är ju inte helt oväntat eftersom naturen förmodligen inte har, i vår mening i alla fall, planerat någonting alls. Hur mycket vi än arbetar emot naturen så fortsätter hon liksom att belöna oss. Och Om vi då tillfredsställer Strandskatans förkärlek för enormt stora, och vackra och välformade ägg så kommer vi naturligtvis indirekt att utrota henne. Vi gör Strandskatan nöjd för stunden, men orsakar i längden hennes undergång. Och Vi människor vi vill, precis som Strandskatan, bli nöjda för stunden. Vi får en liten lyckokick varje gång vi köper till exempel ett par nya brallor. Oavsett om vi behöver dem eller inte. Eftersom vårt känslomässiga system inte har en aning om att hela H&M är fullt av billiga byxor som sytts av hårt pressade låglönarbetare i tredje världen. Och att många av oss har råd att ja, köpa nästan hur många par vi vill. Belöningen i form av just en känslomässig lyckokick den betalas ut även till den som redan har 50 par byxor hemma. Ditt känslomässiga system vet nämligen inte om hur många byxor du har, och om det här är ett meningslöst impulsköp, eller om just de här brallorna kommer att göra att du slipper gå byxlös och frysande en hel vinter. Det här känslomässiga systemet lämpar sig perfekt för handeln, för det betalar ut lyckokicken blint varje gång och Det är därför det inte får komma ut, det här, den här lögnen med att människan är förnuftig. Det gör väl ingenting om det är lite osant. Det är vi är i alla fall mycket förnuftigare än labbrotter och andra djur som man har gjort experiment med. Människan kan i alla fall ha en liten spärr. De flesta köper ju inte hur många brallor som helst. Det skulle ju, skulle ju för sig inte ens labbråttor göra tror jag. Men det intressanta är alltså hur man på så många sätt måste upprätthålla vår kultur på en slags konstgjord väg. För handeln handlar det här om efterfrågan och den är precis lika blind som evolutionen. Det spelar ingen som helst roll vilka intressen som ligger bakom efterfrågan, bara den finns. Om vi, likt så att säga, föredrar kopier framför riktiga ägg, ja, då är det i högsta grad viktigt att den vetskapen inte kommer ut. För på kort sikt kan en sån här kopieindustri bli det som håller vår tillväxt uppe. Day. They're all familiar carols play, and wild and sweet the words repeat of peace. I heard the bells on Christmas Eve, Sarah McLachlan. Om vi nu var så förnuftiga som vi har blivit intalade så skulle vi ju aldrig gå på några sådana här bluffar. Vi skulle ju inte köpa några konstgjorda ägg om ni förstår vad jag menar. Men faktum är ju nu att vi inte bara gör det. För att vi ska kunna köpa så många sådana här fejkade strandskateägg som vi idag gör, så måste vi också till och med låna pengar av framtiden. Och det gör vi, vi är alla hårt skuldsatta. Likt missbrukare går vi längre och längre för att kunna få tag på det som vi tror att vi behöver. Men som egentligen kanske bara förstör våra liv. Vi är alltså absurt nog beroende utav att vara missnöjda, att tröttna på Iphone modeller, leksaker, raffset, julbord och vad ni vill. För att vi ska kunna upprätthålla och förbättra vår redan höga levnadsstandard. Världens ekonomi står därmed inför ett jättelikt dilemma. Alltså det som länge har varit lösningen på en massa problem. Ekonomisk utveckling och tillväxt. Det har idag blivit problemet i sig. Ekonomin som skulle vara hushållandet har blivit det som tvingar oss att inte hushålla, att konsumera. Marknadsekonomins situation påminner faktiskt mycket om en narkomans. För har man en gång börjat manipulera med konstgjorda substanser, med konstgjorda lyckokickar så blir man ju snart beroende av dem och då räcker de naturliga som redan finns i livet inte längre till. Våra grundläggande behov av mat, kläder, kärlek och medicin, de räcker inte längre till idag för att hålla ekonomin nöjd. Ekonomin som bestämmer över våra liv, ungefär på samma sätt som knarket gör i en narkomans liv. Vi är alltså i en beroendecirkel och vi behöver hela tiden en högre dos för vår tillfredsställelse. Och vi får den så länge vi lovar att vi inte blir det som egentligen är det enda vi längtar efter att bli. Nämligen nöjda. Vi är lika underkastade marknadsekonomin idag som vi en gång var naturen. Som ju alltihopa började med att vi ville frigöra oss ifrån. Vi har alltså kommit hela varvet runt. Är det så här man kommer att beskriva oss i framtiden? Som ett slags knarkare med en knarkare religion som man blånekade till precis som missbrukaren ofta förnekar sitt missbruk. Och mormors moron hon nu är det jul igen ihop med radiokörn och farbror Sven Första jul hon minns var 1872 Tiderna förändra sig men jul är jul Ja, det är väl förstås många där ute som känner igen sig i den här oföränderliga julen med Radiokören och Farbror Sven. Det var Anders Börje som sjöng till Sune Valdemirs orkester. Tiderna förändrar sig men jul är jul ändå. Och det, här, det här var mitt vinterprat juldagen 2013. Och idag så börjar den traditionella julen faktiskt. Även om vi sedan ett par hundra år har snyltat lite grann redan på julafton. Eller ganska mycket om vi nu ska vara sanningsenliga. Men för en del människor så är julen slut idag. Jag har sett människor slänga ut julgran redan på juldagen eller åtminstone på annan dagen. Och De radiostationer som under hela december månad här i Stockholm har terroriserat befolkningen med nästan sinnessjukt envis, konsekvent julmusik dygnet runt. De slutar spela jullåtar idag när själva julen börjar. Jag är fullkomligt medveten om att traditioner är någonting som är i ständig förändring. Jag motsätter mig inte alls det, men jag är väldigt intresserad utav vad det är som skapar de olika förändringarna och hur de förändrar sig. Och om julen är slut idag, då har man helt och hållet firat den marknadsmässiga och ekonomistiska julen. Det vill säga att när själva julhandeln är slut, ja, då är också själva högtiden över. Och om man nu tänker på vad det är som människor söker och vill ha i sina liv. Vad de längtar efter, gemenskap, samvaro, kärlek, vänskap, lekfullhet och så vidare. Så är det ju nästan lite ironiskt. Eller ska man säga rent av tragiskt. Att det var just precis det här som folk ägnade sig åt förr i världen. Från juldagen och en 20 dagar framåt, ända fram till tjugondag Knut. Mer eller mindre varje dag, men i alla fall de flesta dagarna. Lekar och samvaro och gemenskap. Och då är det ju alltså så att den som redan på juldagen tröttnat på alltihopa, den har alltså stulit all den här möjligheten till mänsklig glädje av sig själv och gått med pengarna till stormarknaden och köpt sig en tv-skärm med jättebra bild i. För den gemenskap som vår religion idag erbjuder oss, det är den vi har när vi konsumerar i våra religiösa tempel, våra katedraler, det vill säga gallerierna, och stormarknaderna och varuhusen. I ekonomismens hjul ingår inte den mänskliga samvaron, eftersom den inte genererar någon tillväxt. Jag har läst flera samhällskritiker och sociologer som påstår att det är den här samvaron som vi har när vi konsumerar som är i stort sett den enda samvaro som vi moderna människor kan räkna med. Jag hoppas så innerligt att de har fel. En riktigt god jul till er alla. Och så hör ni, tro mig, det är inte nu det är slut. Det är nu det börjar. Det var Vinter i piet med Fredrik Lindström. Producent Agneta Ekberg. En lista på musiken i programmet finns på hemsidan sverigesradio.se snesträck vinter.